Jag drömde en jättejobbig dröm i natt. Jag sprang och gick och var jätteförvirrad och jag visste inte var jag var eller vart jag skulle. Jag var helt lost. Och lite så kan det ju vara i verkliga livet också. Att man inte har några riktiga mål och känner att man bara trampar på stället. Det måste vi ändra på. Hej och välkommen till Löfkanalen. Jag heter Clara Henry och idag är faktiskt en väldigt viktig dag i mitt löpliv. Det är nämligen så att jag tillsammans med löpcoachen Johanna ska sätta upp ett tydligt mål för mig och så en plan för hur jag ska uppnå det här målet. Och för att kunna göra det här så behöver vi lära oss lite mer om löpprogrammering. Det här med löpprogrammering, vad är det egentligen? Alltså löpprogrammering eller träningsprogrammering är ungefär samma sak som träningsprogram. Alltså man bygger ett schema för hur man ska träna. Mm. Men du tränar ju för ultra. Mm. Hur brukar du lägga upp det då? Ja, men ultra är ju de här långa distanserna och det går ju ut på att springa med väldigt låg puls så att man inte anstränger kroppen för hårt i och med att man ska springa i ganska många timmar. Mm. Och det som jag tycker är svårast, det är att liksom hålla det jag har tränat in, att kanske hålla mitt då korta löpsteg och att tänka på att hålla ner puls och springa långsamt, för när jag blir trött då ökar jag farten. Då faller jag liksom in i det som jag tränade hela livet innan jag började träna ultra. Och det tycker jag är superklurigt, hålla jämn fart. Ja, och då känner du ofta att du inte orkar springa så länge. Exakt. För att du springer för fort. Mm, blir jag för trött. Ja. Men då har vi en perfekt övning som jag förberett för dig idag. Okay. Och övningen går ut på att du ska springa på 200 meters banan. Mm. Du ska försöka springa i ett så jämnt tempo, så du kommer inte få någon klocka. Okay. Utan jag kommer klocka dig på ett varv. Och jag kommer inte säga tiden. Nej. Utan sen ska du springa igen och försöka komma så nära den tiden. Och då får vi se hur bra det är på att hålla jämfart och hur många varv du kommer få springa innan du prickar på det här. Farten. Det kommer gå jättebra. Ja, visst. Då ska vi anta utmaningen nu, det eller? Det tycker jag absolut. Två varv på så nära tid som möjligt. Eller det kan ju bli fler varv. Ja, det kan bli fler. Men du ska springa ett varv först och försöka. Och sen den tiden är vår utgångsfart. Jag förstår. Och sen ska du försöka pricka den igen. Jag har tagit fram ett par nya skor för dig. Boston 10 är ju en träningstävlingssko, lite lättare. Så den väger bara 270 gram i herr och 230 i dam. Och som ni ser så är den ganska mycket mellansula. Så minimalistisk design, låg vikt, det är mycket känsla som man är ute efter i den här typen av skor. Så jag tänker faktiskt att min taktik är att inte ha så mycket fart. Att jag tänker att jag ska lägga mig i mitt vanliga, liksom långsamma ultralöptempo. För det tror jag att jag har tränat så pass mycket på att jag skulle kunna hålla samma tempo två varv i rad. Känner du dig redo? Ja, men jag känner mig lite nervös faktiskt. Det är alltid så mycket prestation kopplat till sånt här. Ja. Okej. Då kör vi om 3, 2, 1. Kör! Bra, snyggt! Okej, nu måste jag... Kom ihåg hur det känns att springa i den här farten. Vad tror du att du sprang på? Vad fasen kan du ha tagit? Någon minut? En minut kanske? Ja. Lite drygt. En 15. Jag har ingen aning. Nej. Tid. Bra gissat. Men tid är ju väldigt abstrakt tycker jag ändå. Ja. Nu får vi se då när du ska springa på nytt. 3, 2, 1, kör! Det här är så svårt. Det där känns som att det gick snabbare. Kändes det som det gick snabbare? Ja, det kändes som att det gick snabbare. Det kändes som att jag... Först kändes det som att jag tog längre steg. Ja. Men sen när jag tog kortare steg kändes det som att jag ändå var snabbare i stegen. Okej. Okay. Oh, hur gick det då? Lite långsammare faktiskt. Var det långsammare? Ja, jag tänkte var det. För mycket helt enkelt. Men du var nära. Ja. Kanske... Ja, det kan jag inte säga. Var det nära eller lagom nära? Lagom nära, ja. Okej. Så nu får du springa en gång till då. En till. Mm. Och så får vi se om du lyckas ännu bättre. Eller vad som händer då. Ja, så någonstans mitt emellan det här. Då. Så rimligtvis då, eftersom jag tyckte att sista varvet gick snabbare. Ja. Fast den inte var det. Mm. Då borde jag ju känna, alltså gå på att det ska gå lite snabbare. Visst? Du kör vilken taktik du vill. Men ett till varv ska du springa. Perfekt. Okej, jag är redo. Då kör vi. 3, 2, 1, kör!
Ja, nu är jag nyfiken alltså. Alltså, vad ska vi säga? Det där gick ju inte så bra. Nej, var det för snabbt? Det gick alldeles för fort. Ja, jag tänkte det. Fan, alltså, jag kände det. Ja. Första två varven, då skiljer det faktiskt bara 2 sekunder. Men nu det, var det... Hur kan hon säga att det är... Hur kan du jag få springa om ett varv? 2 sekunder är ingenting. Det är... 2 sekunder, tänk på ett ultra, hur mycket 2 sekunder för 200 meter blir. Det är sant. Det blir jättemycket. Det är sant. Ja. Så därför. Men det blir en sekund med, alltså en hundradel sekund på 200 meter. Ska man springa 9 mil, det blir ganska lång tid det med. Jag vill bara att man kommer ihåg det. Ja. Men nu var det 9 sekunder för snabbt. 9 sekunder, ja men det kände jag faktiskt, det kände jag. Och sen slutade jag tänka någonstans där och då tror jag det gick ännu snabbare. Ja. Fokus nu, ja. Vi kör ett varv till och ser om du kan slå 2 sekunder. Okej. Mm. Säg då vilken tid jag ska sikta på. Ja, men du kan försöka sikta in dig på 1:14 nu då. 1:14. Vad sjukt att jag sa lite drygt 1:15. Så att det var nära. Ja. Det ska jag komma ihåg nu när jag ska springa det här varvet. Pränta in då. Så kör vi. Det säger mig ingenting. Jag kan ju inte räkna sekunder. Då kör vi. 3, 2, 1. Kör. Fem, sex, sju, åtta, 13. Nej, det gick inte så bra. Nej, gjorde inte det. Jag trodde det var ett imponerat leende. Du var alldeles för snabb igen. Jag var det, ja. Jag tycker ändå att du gjorde det riktigt bra. Tack. Alltså, andra varvet var ju nära. Ja, när du sprang på. Ja. Men första varvet var ju faktiskt precis på. Ja, det du sa. Du sa att du hade sprungit på 1:15. Exakt. Så att 1:14, 1:16. Ja. Sen fick du en riktig fjong i steget. Ja, men jag trodde jag sprang in skorna där och då gav de mig en massa extra fart. Ja. Men jag tänkte att du skulle få en liten utmaning att ta med dig hem. Ja, okay. Men innan du får den så får du jogga ner lite. Och så ses vi där borta sen. Perfekt, vi ses. Alltså Johanna, jag är skitfrustrerad. Jag vill bara fortsätta springa nu. På något sätt så är det ändå positivt att du klarar av att springa snabbare. Men du tror att du fortfarande springer i samma fart, så det här, långsammare. Det här är rösten jag vill ha i mitt eget huvud när jag tvivlar på mig själv. Det gick snabbare. Ja, precis. Men nu tänker jag, ditt mål som vi ska sätta upp, det är ju att om 30 dagar klara av att springa 1 mil på 70 minuter, men utan din löparklocka. Oj! Ja. För 1 mil på 70 minuter kan jag ju springa. Ja, när du håller koll på klockan. Jag vet inte hur... Det är ju jättesvårt. Mm. Men på vägen dit så vill jag utmana dig, eftersom att det ändå är en ultra du tränar. Ja. Att bara springa 1 mil är ju inte superlänge. Så för att träna verkligen på det här med ultra så ska du få göra ultraintervaller. Ah. Och du ska faktiskt få göra 6 stycken ultraintervaller. Okay. Och då kommer du få börja klockan 3 på natten med din första intervall. Du springer hur långt? Du ska springa 1 mil var tredje timme. Mm. Och då blir det så att första milen springer du klockan 3. Mm. Sen får du vila till klockan 6. Då kör du andra. Tredje klockan 9. Fjärde klockan 12. Femte klockan 3. Och sjätte klockan 6 på kvällen. Mm. Och då övar jag alltså på att springa milen på 70 minuter 6 gånger under 15 timmar. Mm. Ja, det låter svinjobbigt tycker jag. Glöm nu inte ni där hemma att tryck på prenumerera, sätt på notiser, för då missar inte ni nästa avsnitt på den här kanalen. Ni kan också kolla i beskrivningen, för där hittar ni allt om löputrustning och länkar till Intersport. Kika där så ses vi nästa vecka. Hej då!